Här och nu ska vi måla upp eftertänksam musik. Inget fungerar, resten rasar, olyckskorparna kalasar. Vi tog oss an för mycket och för fort. Golvet knakar, taket läcker, nätt och jämnt så att det räcker. Och inga gulddetaljer i vår. Det är vi fan är givetvis. Vårt palats är fullkomlig kaos. Hela havet fullt av båtar. Varje rum kör sina låtar. Och var det inte idag först nästa år. Andra har så fin planering, tid och råd med renovering och nya kök som luktar lite klor. Det ska vara på vissa sätt. Det handlar om hur ska man leva? Hur ska man göra det här lilla ögonblicket som vi får? Hur ska vi göra det bra? Man läser ju varje dag i tidningen och ser på nyheterna om otäcka saker som händer. Och då är bara passa på och njut nu. För att man vet aldrig vad som händer. Liksom. Jag tror inte man kan skydda sig mot oturen faktiskt. Utan, händer det så får man väl helt enkelt ta ett ögonblick i sänder. Vi hör en vän berätta om ett par som har en son med bara några veckor kvar. De kämpar för att hålla någonting med blodet. Och tar en dag, ett ögonblick i söndag. Vi läser tidningen och stannar upp ett slag. Tänker att det kunde varit hon och du och jag. Som hade suttit på det flyget om inte resan fått det dåliga betyget. Vi tar en dag, ett ögonblick i sänder och hoppas innerligt att inget händer.
radion om ett barn som kommit bort. Man undrar om någon har sett en blå skott. I kvarter som kallas trygga, där väldigt många önskar kunna bo och bygga. Vi tar en dag, ett ögonblick i sänder. Jag skriver detta på en krog i Gamla stan. Det är bara några dagar efter nyårsdag. Restaurangen heter Hjärnet. Jag har beställt en mellan el och fyra färger. Och tar en dag, ett ögonblick i sänder. Och hoppas i. Just nu är jag rik, så jag köpte en båge på 1500 kubik. Så säkert går sönder om ett par hundra mil. Men jag vill inte ha någon husvagn och jag vill inte ha någon bil. Är det så att du undrar om jag har något kort? Då kör vi under 100, då kör vi inte fort. Så sätt dig upp lilla vännen, sätt dig upp tillbaka. Ibland kommer vägen vara krokig, men just nu är den rak. Det är en underbar dag. Vi tar en tur ut på landet ett tag. Så ta farväl av din kära, slit från hans famn. Skicka kort från Umeå, skriv ett brev från Köpenhamn. Och är du rädd för döden så har jag gjort det till. Att om vi kör ihjäl oss, då gör vi det med stil. Jag undrar vad som är ödet och vad som är meningen ibland och vad som bara är slumpen. Och vad som är tur och vad som är otur. Och på något sätt hur mycket vad man påverkar själv.
Jag gick ut. Jag skulle först vara så här, ska jag gå och handla eller ska jag inte gå och handla? Nej, jag ska inte gå och handla. Men till slut, ja, jag gör väl det i alla fall då. Gick ut, går inte till vänster som jag brukar, utan gick till höger, den långa vägen på något sätt runt huset. Varför? Ingen aning varför. Så går jag där på gatan och jag går ganska sakta och sen i så här, i ögonvrån i nacken så här så ser jag en tjej som kommer. Och det är så här 50-100 meter långt på andra sidan gatan. Och hon går inte med ett mål utan hon flanerar mera så där, går och tittar upp och jag reagerar, tänker oj vad är det där för någonting. Jag ser inte hur hon ser ut eller någonting men verkligen stannar upp och tittar så. Och sen går jag vidare, ska in på ICA, går in där, kan inte låta bli att stanna efter ett tag då. Och kommer hon efter, skulle hon också gå på ICA så här. Nej, det gjorde hon, gick förbi, såg jag så här. Hon gick inte, tänkte jag, synd. Varför tycker jag det är synd? Ja. Men sen går jag där i alla fall, efter ett tag så är hon i den här ICA-affären och vi börjar en dans av och cirkulerar runt varann och säger ingenting. Tittar ner på hennes vagn så här och ser att hon har storhandlat. Hon är gift och har barn. För jag blev ju på något sätt, jag ville ta kontakt med henne, men jag vågar inte. Det är ingen idé. Jag försöker någonting här. Sen går jag, betalar och går ut. Vänder mig om, tittar. Och så tittar hon också upp sådär. Men ändå struntar jag orkar inte. Så går jag därifrån, går 200 meter. Och då plötsligt så fattar jag det här beslutet. Nej, jag vänder. Jag måste prata med henne. Så går jag tillbaka och går rakt mot henne. Snabbt den här gången. Går rakt mot henne och säger hej. Och hon börjar skratta. Vi går tillsammans. Hon har just flyttat in i det där. Hon har inte alls någon familj. Hon har just flyttat in i det här området. Då. Vi bara skrattar, står och pratar. Och vi har varit tillsammans sedan dess. Det här är många år sedan. Och jag har tänkt många gånger på det här att det här beslutet, jag kunde lika gärna ha gått därifrån. Jag kunde lika gärna ha gått till vänster om huset. Men jag gjorde inte det. Och det är klart, det påverkar hela mitt liv sen. Var det jag som föreslog att gå för ett halv ifrån en krog? Att gå för ett tolv ifrån en krog och följa med dig nykter nog. För att väldigt länge stå och kyssas vid din port. Många gånger har jag sagt att det här är nog det smartaste jag gjort. Hur många gånger var det jag som legat kvar ett litet tag? Som legat kvar ett litet tag och ringt som lovat nästa dag. Och lät dig flytta in fastän jag tyckte det gick fort. Många gånger har jag sagt att det här det regnar och är nästan
noll känns inte särskilt rock'n'roll. Det kanske låter underligt, men jag tycker det är stort. Många gånger har jag sagt att det här är det smartaste jag gjort. Många gånger har jag sagt att det här är nog det smartaste. En text kan vara bra som helst. Om den inte har de rätta kläderna på något sätt så blir saker tomma. Det är alltid så skönt. Vi hoppar ofta mellan musikidéer och texter och lägger sådär. Nej, men det kanske funkar bättre på den här låten. Och så helt plötsligt reagerar man att ofta på någon ganska otippad grej. Att en väldigt... ska man säga, kanske en ganska tung text på ganska lättsam musik ger den precis det där djupet som det behövs för att man ska orka lyssna kanske. Jag har sett på TV, du har sovit bredvid, på män och kvinnor utan kläder som gör det och börjar dana ett mönster. Jag har suttit och ljugit över samtal som suger, i sällskap som duger, börjar tala ett mönster. Och vill kasta något tungt genom ett fönster. Slutat längta efter främmande länder och börjat dana ett mönster. Och vill kasta något tungt genom ett fönster. Genom ett fönster. Thank you.
att ana ett mönster. Väldigt många poptexter handlar ju om relationer. Det ligger lite grann i den genrens natur. Att det är enklare att beskriva saker, försöka få in flera saker i en relationsbaserad text. Och det här är verkligen en nästan en kärlekssång. Närmaste, eller i alla fall när jag skrev den, var det den närmaste kärlekssång som tyckte jag som hade kommit. Det är de två människor som egentligen är helt olika. Och det är, för en gångs skull så kan jag verkligen som känna det själv. Om en människa som är så benhårt säker på det hon eller han, det kan vara en han också, har föresatt sig sådär. Det här är kärleken, det här är grejen som jag ska... Jag tror verkligen på det här. Och går inte omkring och fundera så mycket efter det heller. Men det finns som andra människor som går omkring och de kan köpa en t-shirt utan att för 49 spänn på hennes. Och så går jag, var det rätt t-shirt? Var det här verkligen det jag ville ha? Och eller ännu mer om, bor vi i rätt stad? Går mina barn på rätt skola eller något sånt där. Och går omkring och funderar hela tiden över det där och kan inte riktigt bestämma sig. Och framförallt som i ett förhållande eller något sånt där. Är det här? Är det rätt det här? Och nu har då den här människan i texten träffat en som verkligen är motsatsen. Och det, är hon arg så är det som spott. Och är hon kär så är det kyssar, passionerade kyssar. Men jag går omkring och famlar omkring och törs kanske inte riktigt känna efter till 100%. Törs inte riktigt lita på att jag verkligen känner mig varm och... Någonting är fel, jag är för lycklig på något sätt. Skåne. Och
ett och noll, ett och noll, mellan ett och noll, mellan ett och noll, ett och noll, mellan ett och noll.